Nu verkar det ha tagit fyr i helsike. Den där oljetankern Bella 1 som nu har bytt namn och som USA försökte stoppa från att anlända till Venezuela. Men som de aldrig hann ifatt och aldrig kunde borda för de var för långt bort med de helikoptrarna. De måste ju ha polisiära trupper, alltså från vad heter det på svenska? Kustbevakningen, the Coast Guard, är de enda som kan göra det. Det får inte militären lov att göra eftersom det handlar om en polisiär uppgift. Så därför kunde de inte göra det och oljetanken vände kurs och bytte flagg till rysk flagg och namn. Men nu har de fortsatt att förfölja den och skugga den med flygplan bland annat från den amerikanska basen på Irland. Och nu fick jag uppgift om, det står på Twitter, eller X som det heter nu, X-Twitter, att de har bordat den. Och jag har också sett på nyheterna i morse att ryska fartyg var på väg dit för att skydda den, inklusive en ubåt. Så nu har alltså amerikanerna bordat ett handelsfartyg som är under rysk flagg och som ryska fartyg var på väg till för att skydda. Att borda ett kommersiellt fartyg från ett annat land, alltså flaggan har ju den funktionen att det visar att fartyget utgör legalt sett en del av det andra landet. Så när de då bordar det så är det alltså likvärdigt med en militär invasion av ett annat land, alltså en krigshandling. Nu kan ju amerikanerna hävda att det var inte legitim rysk båt, den var felflaggad från början och det ena med det andra. Men till syvende och sist så är ju frågan vem som har den största käppen att slåss med. Så därför säger jag att nu är det tagit fyr i helsike, för det här är alltså man kan mycket väl se detta som en direkt krigshandling från USA mot Ryssland. Och då kan man fråga sig varför skulle Trump göra det? Ja, det som alla frågar sig i USA är ju, var är Epstein-filerna? Vi vet att Trump är överallt på dem och det är väl allmänt så att allmänheten har förstått vid det här laget att Putin har en hållhake på Trump. Och om vi då tänker oss att de här två skulle vara mafiosos, jag säger inte att de är det, jag bara säger tänk om de vore det. Och den ena chefen har en hållhake på the underling. Vad kan the underling göra? Jo, han kan göra sig starkare än chefen. Och sen kan han gå upp och eliminera chefen. Och skjuta ihjäl honom i ryggen. Vad ska chefen göra då? Alltså vad som har hänt nu är att även om Putin hade en hållhake på Trump så var det för Trump inte längre något relevant. Den hållhaken var inte längre relevant eftersom Epstein-filerna ändå skulle komma ut och hållhaken skulle bli avslöjad så att Putins hållhake blev värdelös genom vad som gjordes i USA med kongressens lag att det här måste släppas ut och läckagen. Putins hållhake blev eliminerad och då har inte Trump längre något skäl att vika sig för och visa hänsyn till Putin. Och det är nog vad som har hänt nu. Det här får mig att minnas vad som hände lite innan jag föddes när Stalin var herre på täppan där och Hitler var herre på täppan i Tyskland. Och de samarbetade en del i början. Men sen så en vacker dag så gick Tyskland till krig mot Ryssland. Så det kan vara så mellan diktaturer och diktatorer att plötsligt så gäller inte de där maktbalanserna som finns längre. Och därför säger jag att nu har det tagit fyr i helsike här. USA har tagit ut en marionett för Putin i Venezuela. Men diktaturen är fortfarande kvar när vi ändå är inne på det ämnet. Repressionen i Venezuela är nu värre än någonsin. De går från dörr till dörr och knackar på och så kräver de att få se mobiltelefonen och så tittar de på meddelande här och de tittar inte bara på vad personen själv har skrivit. De tittar också på vilka som personen i fråga följer på sociala medier, till exempel Instagram. Och om någon vän
i utlandet har publicerat någonting om att fira att Maduro har blivit tillfångatagen, ja då åker den personen i Venezuela illa ut, så alla i Venezuela måste nu avfölja, vad det heter på svenska, unfollow vänner i utlandet som publicerar detta. Och då skriver de till sina venezuelanska vänner i utlandet, och det finns ju som sagt en tredjedel av befolkningen har gått i exil, omkring 8 miljoner. Så då sitter en massa människor i Venezuela nu och skriver till sina venezuelanska vänner i utlandet: sluta publicera saker, att det var bra att de tillfångatog Maduro, jag kan hamna i knipa för det. För det är så som de här regimerna fungerar. Regimerna som den i Venezuela och den på Kuba och även den i Nicaragua och den i Ryssland. Så fungerar de. Och det är därför som många i utlandet, i omvärlden, tror att folk i Venezuela, de firar inte att Maduro har tagits till fånga. Nej, det gör de inte, men anledningen är ju att de kan inte. De får inte lov. De blir själva satta i fängelse, torterade eller mördade eller försvunna om de gör det. De kan inte. Det är som den där skämtet. Hur var det nu det gick? Hur tycker du att det är här i Venezuela? Ja, jag kan inte klaga. Så du tycker alltså att allting är bra? Nej, men det är förbjudet att klaga. Så är det. Så vi står inför spännande tider. 2026 kommer att bli ett ödesår. Vi får se vad som händer. Men vi som vill ha frihet och demokrati, vi måste stå upp för folk i andra länder som också vill ha frihet och demokrati. Det venezuelanska folket har kämpat i ett kvarts sekel. De är en föregångsfolk när det gäller att kämpa för frihet och demokrati. De blev lurade att rösta på någon som var en marionett för Fidel Castro. De trodde inte att Venezuela skulle kunna bli som Kuba, men Venezuela har blivit värre än Kuba. Och de som röstade på Trump i USA, de trodde inte att han skulle kunna förstöra USA. Men det gör han, för Trump förstör USA på samma sätt som Chavez förstörde Venezuela. Så vi står inför en spännande tid där vi måste verkligen ta på stövlarna och inse att ansvaret vilar på våra axlar att försvara frihet och demokrati. Ingen annan kommer att göra det för oss. Vi måste göra det själva. Och i fallet Venezuela så finns det inte längre någonting politiskt som kan göras för att få ut den kriminella regimen som har begått brott mot mänskligheten, folkmord och etnisk rensning. Det finns inga politiska åtgärder som kan göras. Det enda som återstår, det är det som kommer efter politik, och det är krig. Att använda militärt våld. Det är det enda sättet att frigöra Venezuela. Och eftersom vi inte vill ha krig så måste vi vara förutseende nog att förhindra att fler länder hamnar i den situationen. Och de länder som redan är i den situationen, Venezuela, Kuba, Nicaragua bland annat, de folk som vill komma ur det, då måste vi hjälpa. Iran också nu. Iran håller ju på att protestera nu. Problemet som de har i de länder som vill bli fria en sån här regim, det är att det finns internationella konventioner mot arms trafficking, vapenhandel. Och det gör att det är omöjligt för dem att legalt och lagligt komma över de vapen och den ammunition som de behöver för att kasta ut en folkmördande regim. Tänk det. Hur rimligt är det att vi i Sverige skyddar folkmördarna och inte folket? Folkrätt borde väl handla om folkets rätt, inte folkmördarnas rätt. Men där är vi idag. Det system som har skapats i FN skyddar idag folkmördarna, inte folket. Med det slutar jag innan det blir för långt.